Tider. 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 Ursäkta. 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 Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Klockan är ett. Klockan är ett. Klockan är ett. Klockan är ett. Klockan är två. Klockan är två. Klockan är två. Klockan är två. Klockan är tre. Klockan är tre. Klockan är tre. Klockan är tre. Klockan är fyra. Klockan är fyra. Klockan är fyra. Klockan är fyra. Klockan är fem. Klockan är fem. Klockan är fem. Klockan är fem. Klockan är sex. Klockan är sex. Klockan är sex. Klockan är sex. Klockan är sju. Klockan är sju. Klockan är sju. Klockan är sju. Klockan är åtta. Klockan är åtta. Klockan är åtta. Klockan är åtta. Klockan är nio. Klockan är nio. Klockan är nio. Klockan är nio. Klockan är tio. Klockan är tio. Klockan är tio. Klockan är tio. Klockan är elva. Klockan är elva. Klockan är elva. Klockan är elva. Klockan är tolv. Klockan är tolv. Klockan är tolv. Klockan är tolv. En minut har 60 sekunder. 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 En timme har 60 minuter. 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 En dag har 24 timmar. En dag har 24 timmar. En dag har 24 timmar.
En dag har 24 timmar.